Hej och välkomna, jag heter Åsa Sjölander och det här är min målerikanal. Vi har fått ett grådassigt väder ute så jag passade på att måla lite mer dämpade bilder. Det här är utrustningen jag använder. En lite bredare pensel, jätteskön att måla med. 2 lite mindre och så använder jag bara 3 färger. Payne's Grey, gulockra och perylén-grön. Och jag målar den här bilden på ett block, men jag vill gärna ha en vit ram runt så därför använder jag maskeringstejp. Så den enda funktionen maskeringstejpen fyller i den här målningen, det är att skapa en vit ram runt. Jag tycker att kontrasten mellan det vita och det grådassiga i bilden gör att det här melankoliska i motivet kommer fram lite bättre. Jag lägger på ett tunt skikt av gulockra och går direkt i med grönt. Och det här som jag lägger på med mindre pensel är nästan direkt ur tuben. Jag blandar ut med vatten allt eftersom. I mitten av bilden så har jag lämnat lite vitt. Där är enda platsen där ljuset klarar av att tränga sig fram. Jag drar spontana streck. Jag vill ha mörkast längst ner i bilden. Jag har låtit pappret torka och nu målar jag med vått på torrt papper för att få en skarp kontrast och klara linjer. Jag hoppar lite därför att min hand var i vägen när jag filmade så ni såg inte vad jag gjorde. Jag använder en pensel med finspets för att få fina linjer i slutet av trädet där. Jag har blandat Payne's Grey och perylén-grön för att få en i princip svart färg. Här lägger jag på små knölar vid grenarna så att det blir en lite mer naturlig look på den. För att skapa djup i bilden så behöver jag någonting mer än bara det här trädet så jag gör en litet bebisträd här bakom. Och jag använder en lite mindre pensel till det så är det lättare att få den att se mindre ut som att den ligger i bakgrunden. Jag använder rent vatten här för att fejda ut färgen. Och lägger till några sista grässtrån som har överlevt den grå oktobermånaden. En sista finish. Några flyende fåglar som sticker söderut. Usch, det blir nästan deppigt det här. Så där. Det här var en ganska enkel bild att måla. Här är 2 andra. Det här lilla är faktiskt den jag gjorde innan jag filmade. Och den här är målad på samma sätt. Jag hoppas du har fått lite inspiration att måla även i det här trökiga gråvädret som är nu i oktober-november. Om du testar just den här tekniken så hör gärna av dig nere i kommentarsfältet och berätta hur det går. Och som vanligt så får du jättegärna lämna önskemål på framtida videor. Vi hörs igen nästa måndag, så ha det bra så länge!